Helvete! Kan du gå till här? Vad nej! Varför kan jag inte fatta? Eller så är det så att det är smärs med grejen. Vi är ju bara människor allihop. Och vi ser likadana ut under kläderna. Står det skrevet om hur den man lever en sön. Men ni måste ju vara ensam det. Om en annan man. Vår den bästa båd vinner! Har ni sett någon här? Det kan vara passande. Här har vi en kaptein. Vi sa vi måtte välja vem vi ville, og det har vi gjort.